Thank you, Sophie, so much. And welcome over to this other studio where we'll have a panel discussion that you will, or dialogue that you will participate in. Thank you. So here we are in our studio, and now we will switch over to Swedish. Välkommen till denna paneldialog som vi är några stycken här som kommer ha. Låt mig presentera VD för Green Carrier, Johan Jämdahl. Tack. Och också Peter Bryntesson från FKG, Fordonskomponentgruppen. Välkommen. Tack så mycket. Förutom Susanne som kommer att vara med oss på, nu ska vi se om hon är med oss på online. Susanne, har du någon kamera? Hej Susanne! Här är jag. Hej! Välkommen du också till denna paneldialog. Även Tack om så du mycket. sitter i Basel så är du hjärtligt välkommen hit. Tack för att du ville vara med. Bra, och du jobbar för IKEA och du är ju på Global Supply Chain Operations, ansvarig för det. Ja, precis. Med ansvaret för inköp och utvecklandet av våra transport- och logistikkapaciteter globalt. Inte den sista milen, men resten av det globala flödet av våra godstransporter då. Perfekt, perfekt. Ska vi se här om Sofie kommer också att komma in här i vår panel. Men vi kan ju börja med er som faktiskt, vi kan ju börja med er som speditör. Hur har året, sista året varit och för era kunder? Det har ju varit extremt komplicerat i sig för kunderna. Det är otroligt svårt att hitta kapacitet. Varje order, jobb tar 2-3 gånger så lång tid. Vi hittar kapaciteten. Sen är det ju lite beroende på vad det är, om det är på sjö, över flyg, eller järnväg eller bil och så. Så det är den ena aspekten av det. Det andra aspekten som har varit rent krass, vi och Maersk, vi har ju aldrig tjänat så mycket pengar som vi gör nu. Så att på så sätt så är det liksom, så är det ju finansiellt sett så är det bra. Men det är inte bra i slutändan för marknaden och för kunderna. Precis. Det blir en paradox i sig att den svåraste tiderna så blir det ekonomiskt annorlunda för vissa aktörer. Fordonsindustrin, den har ju varit väldigt hårt drabbad. Precis. Först ska jag bara kort beskriva vad vi är, FKG. Vi är då en branschorganisation för alla leverantörer av fordonsföretag till alla fordonsföretag i Sverige och Europa. Så vi har 320 medlemsföretag, bland annat Autoliv, SKF och de är lite större då. Så det här året har varit ganska hela havet stormar kan man säga. Covid har verkligen påverkat dels transporter som jag pratade om här idag naturligtvis, men även arbetare som är sjuka och fabriker som stängs ner för att man inte har någon personal och så vidare. Men det har gått hyfsat bra ändå. Vi har väldigt få konkurser och så i Sverige bland de små och medelstora bolagen för att det har satts in åtgärder från regeringens håll. Så det har gått hyfsat ändå. Sen har vi ju lite annat som kommer med halvledare och annat här Just det. som ni vet om nu då, som Just det. också är ett stort problem. Men Det ska vi det återkomma tar till vi tycker senare. jag, för det är värt att prata om Precis. specifikt. Och IKEA, hur har året varit för er? Ja, det har varit ett unikt, extraordinärt år. Och även om vi har dragit nytta av att ha långsiktiga relationer med våra partners och vi köper in från mer än 1000 olika leverantörer runt om i världen från 50 marknader och även med våra då rederier, bland annat Maersk, Sofie, så har ju inte vi på något sätt varit immuna mot effekterna av alla de här disruptions som vi har haft nu detta året och som vi kommer se, fortsätta se, precis som Sofie nämnde förut, fortsätta se. Så det har varit tufft och det är en komplexitet. Vi säljer på 60 marknader dessutom, så det är mycket relationer och mycket olika delar. Så det, både från ett sändarperspektiv såklart har vi varit påverkade, men också från ett mottagarperspektiv där vi har haft mycket lockdowns i Europa som har gjort, för 1,5 år sedan så hade vi 1000 lastbilar som stod helt plötsligt stilla i Europa och inte hade någon destination att lasta av godset på. Så att det har varit tufft, utmanande, men vi har också lärt oss otroligt mycket genom hela värdekedjan på IKEA. Sofie, tack så mycket för presentationen. Återigen, några frågor har kommit in angående din presentation. Finns det några positiva lärdomar från
covid-19 eller Suez-händelsen som man kan ta med sig, speciellt kopplat till hållbarhet. Till exempel, du nämnde järnväg, till exempel att vissa transporter är mindre känsliga med avseende på tid eller om man så att säga ser möjligheter till samlastning och så vidare. Ja, det, som jag sa så har ju intresset ökat för alternativa transporter och jag tror att många importörer här ser att just in time som man mycket har fokuserat på tidigare, att det kommer kanske inte fungera längre fram. Samlastning som du nämner också är någonting som också har fått väldigt mycket mer intresse än tidigare. Men positiva lärdomar, det kanske inte har med hållbarhet att göra, men jag tror att det här med information och ha en nära relation till sina kunder, det bevisas ju om och om igen hur viktigt det är. Det var ingen som visste när Evergiven skulle komma loss, men vi fick väldigt mycket uppskattning från våra kunder att vi ständigt höll alla uppdaterade exakt vad som händer, exakt vad vi vet och hur vi ser att det kommer påverka deras flöden. Mm. För du är ju ansvarig för kundupplevelsen i Skandinavien. Tycker ni att ni har fått ett närmare samarbete eller dialog med kunderna nu under senaste året än vad ni hade innan? Jo, men det tycker jag, för att den speciella situation som vi har varit i och som vi faktiskt fortfarande är i kräver ju en mycket närmare dialog. Det är ju få bokningar tyvärr som går igenom ett happy flow och ingenting sker på vägen, och då såklart så kräver ju det en mycket närmare dialog med våra kunder. Mm. Era kunder, vilka ser ni som era kunder? Vilka aktörer? IKEA ser vi som en kund till exempel. Nej, men vi har ju en mängd av kunder globalt sett. Och det är ju importörer och exportörer och det är såklart speditörer även däremellan. Och sen är det ju inte bara på sjösidan numera, utan vi har ju även flygkunder och bara järnväg och warehousingkunder och så vidare. Mm. Mm. Det var också en fråga om samarbete. Just samarbetar ni mer tätt med vissa aktörer än andra? Till exempel vissa kunder eller vissa speditörer, eller hur ser samarbetet ut? Ja, det är ju såklart att det är skillnad om man jämför med en kund som IKEA eller om vi har en liten kund som importerar 5 container om året, så har man ju såklart ett helt annat sorts samarbete med våra allra största kunder. Så är det ju, men vi försöker ju ge alla en bra upplevelse. Mm. Sen när vi ser i marknaden med andra shipping lines också, så det finns ju allianser som alla vet, men det är ju på sjösidan. Så vi hjälper ju inte med varandra med utrustningen när det kommer till form av containrar speciellt mycket, men det är ju att vi har allianserna och delar på båtarna. Mm. Men shipping, det är en core business så att säga? Shipping är fortsatt vår core business och kommer alltid vara vår core business, även om vi inte har en ambition att växa på sjön, utan vi vill ju växa allt innan och allt efter. Mm. Mm. Så ni kommer satsa mer på landtransporter också? Det bland annat, absolut. Vi vill väldigt gärna hjälpa våra kunder och göra last mile också. Mm. Mm. Så det är hela kedjan så att säga. End to end, precis. Mm. Mm. Ja, men om vi fortsätter och hör här, vad är från som speditör, vad har utmaningarna varit för er? Som jag nämnde tidigare så är det ju, vi Maersk är vår största leverantör, by the way. Och så är det klart att vi jobbar med ett antal leverantörer. Vi har 15 000 kunder, vi har 100 marknader som vi jobbar med. Och det är en stor dynamik däremellan. Och just det här som du nämnde, att jobba nära, jag har alltid trott på det, att en samverkande del i både liksom med sina kunder men även med sina leverantörer är supervitalt. Annars är det traditionellt att inköp är väldigt kombativt i sig, vilket jag tror är en felaktig väg att gå. Så jag tror det här på mer samverkan, det tror jag något vi har lärt oss utav covid. Det andra, sen är det ju, vi är ju en bransch i konsolidering. Om man tittar 20 år tillbaka i tiden så stod de 5 största rederierna för under 30% av totala tonnaget. Och under de senaste 20 års tonnage går det upp 10 gånger i världen. Idag står de 5 största för 65%. Så det är klart att, och det gäller ju samma sak med speditörer, det är en enorm konsolidering på själva som oss och, som speditörer och på rederisidan och så. Så att vi lever i en konsolideringsbransch och det kommer fortsätta. Mm. Så jag tror att det är liksom den här med en samverkan och en ödmjukhet i samverkan både bakåt och framåt.
och tänka värdekedja. Jag tyckte det var bra också det hon nämnde i början i inledningstalet som pratade om nyss med varuägarna. Bara en pitch där. Min erfarenhet efter att ha suttit på varuägare i 20 år innan jag gick till att bli en speditörsbranschen, det är att varuägarna kan inte alltid sitt eget bästa. Mm. Transportinköpare normalt sett drivs av traditionella, reducera kost, förbättra betalningsdagar och sen kan de ha någon supplier consolidation, det ska ha färre leverantörer. Min erfarenhet är att transportköparna kan inte värdekedjorna hos sina egna bolag. Så vi har en utbildningsdel och en kompetenslyftningsdel för att liksom få till det som Carolina Hedromel som pratade i första inledningen. Mm. Just det, pratade om att lyssna med varuägarna. Tycker jag är helt rätt, för man måste ta ett utifrån in perspektiv. Mm. I logistikbranschen så kommer vi gärna med våra produkter. Vi kommer med våra sjöprodukter, våra flygprodukter, våra vägprodukter och våra tågprodukter. Det är inte något som kunderna köper. Mm. Kunderna köper en lösning på sina logistikproblem. Mm. Där i må vara en sjö eller flyg eller en kombination av som en lösning. Men det är inte det vi, egentligen det som kunderna köper. Nej. Så att det finns en ökad grad av supply chain kompetensuppbyggnad. Mm. Eller ännu hellre värdekedjeuppbyggnad. Mm. Jag har inte svar på en fråga. Men... Ja. Nej, men Susanne, jag tänker det vi hör här. Vet man sina egna behov och har ni den sådan dialog med era transportörer och speditörer att de löser era problem? Ja, absolut. Sen tror jag, vi är på en resa på IKEA också, speciellt på landsidan där vi behöver öka vårt partnerskap där vi har haft mycket transaktionsrelationer, om jag säger så. Och i och med den agenda som vi har där det inte är bara kostnad idag utan det är kvalitet och det är hanteringsskador vi behöver fokusera på. Det är väldigt, väldigt mycket, vi har en väldigt ambitiös och stark också miljöagenda. Och även vad gäller det sociala ansvaret som vi har som transportinköpare också, så behöver vi jobba tillsammans. För det är ingenting, vi har inte lösningar på alla problemen själva på IKEA eller som transportinköpare, som transportköpare, utan vi behöver jobba tillsammans både med våra partners, alltså de vi köper tjänsterna av, men också gentemot myndigheter och i olika intresseorganisationer också. Så absolut, jag håller med om att det finns en kompetensuppbyggnad vi behöver göra och vi behöver göra den tillsammans. För temat för idag är ju cirkulära försörjningskedjor och det knyter ju an till detta. Hur ska vi få till det och vad kan ni som transportköpare göra och vilken samverkan behövs för att få till stånd detta och vad innebär det för er? Det var många frågor där, men du får svara på det du vill. Nej, vi jobbar tillsammans och vi har ju på IKEA totalt har vi sagt att vi ska vara klimatpositiva då 2030 och på transportsidan och logistiksidan som idag står för godsflödet, avtrycket för vårt godsflöde står idag för 4-5% kan man säga, av IKEAs totala avtryck då. Och vi har sagt att fram till 2030 ska vi minska avtrycket vad gäller då koldioxid med 70% per transport. Mm. Och vi är väl på väg, men vi har inte svaret på alla de här lösningarna heller för detta. Och där behöver vi jobba väldigt, väldigt, väldigt nära tillsammans. Mm. Sen har vi en cirkulär agenda också, där vi idag, mycket av det handlar mer kanske om den sista milen, om man tittar på transportdelen, än på de långa avstånden för oss då. Mm. Ja. Ja, motorbranschen. Jag har kämpat. Det är vi som är lösningen på problemet. Ja. Och vi jobbar ju extremt mycket nu med att forska och utveckla nya produkter och tjänster och mobilitet naturligtvis i branschen. Och det har väl inte undgått någon hur man elektrifierar. Alla ska ha elbilar i olika former nu då. Vi tror också väldigt mycket på att man måste effektivisera transporterna väldigt mycket, särskilt när det gäller personbilssidan. Vi nyttjar ungefär 4-5% av en bils totala kapacitet i dagsläget. Lastbilar är betydligt mer. Men vi måste göra det mycket mer effektivt och de fordon som sen blir kvar, de måste då elektrifieras i någon form eller ha andra typer av miljöbränslen naturligtvis. Så det är på gång, men fordonsbranschen är ganska trög och konservativ och har levt med förbränningsmotor sedan 1900 kallt. Så det tar lite tid, verkligen. Jag vet att du nämnde för mig att 90% av era medlemmar är de här SMEs som har levt i den traditionella fordonsindustrin. Mm. Vad ska hända med alla dem?
Ja, det är en bra fråga. Vi jobbar ganska mycket med det just nu och vi har sånt ja, infrastruktur i Sverige kan man säga att vi har ganska många SME:er, ganska få medelstora bolag och sen en del bjässar då. Många levererar artiklar som är direkt kopplade till förbränningsmotor, katalysatorer, avgassystem och så vidare. Och de har ingen framtid från 2025 och framåt kan man säga. Så det jobbas väldigt mycket med omställning just nu. Och det gör vi främst med kompetens och kompetensväxling så att vi har rätt kompetens i branschen. Och jag vill därmed också understryka det du sa att det finns ganska dålig kompetens just när det gäller logistik och transporter och så vidare. Så vi försöker ha lite seminarier just för att se hur våra kunders kunder reagerar i framtiden. Alltså, vi levererar oftast till Scania, Volvo Cars och Volvo AB, men de levererar i sin tur till Vägverket och till ja, ICA och PostNord och så vidare. Så här måste man förstå vad som händer och sker lite mer. Men ni måste ju ha en helt annorlunda leveranskedja som behövs, till exempel till Ja, bilindustrin, absolut. när man har levt på just in time, en halvtimme från fabrik och så vidare. Exakt, absolut är det så. Och sen genom åren har det varit krav på att en viss volym ska komma från låglöneländer och Kina har varit ett låglöneland tidigare och så vidare. Så det, nej, vi har mycket att göra och mycket att lära och mycket att förändra faktiskt. Vi pratar just nu väldigt mycket om hållbarhet, LCA, närproducerat och sånt. Och framförallt just när man tar fram produkter som är mer hållbara och håller längre över tid så kommer nog priset inte vara lika känsligt, tror vi. Så att miljöbiten kommer bli absolut mycket viktigare. Ja, och jag tänker med elektrifieringen, Ja. de mineraler och i komponenter som behövs, Ja, precis. ger ju en viss geopolitisk dimension också. Då vad finns dessa idag i världen? Det är i Kina, det är i vissa andra länder är lite känsligt. Det här kan ju också vara en risk för framtiden, Ja, tänker jag, för absolut. fordonsbranschen. Ja. Och hur ska man hantera en sån risk? Ja, fordonsindustrin är på väg att gå ungefär samma väg som telekom. Alltså man går från en Motorola flipptelefon, om ni minns dem, till en iPhone. Och så vi kommer att få alla fördelar som det steget var, men vi kommer också få väldigt mycket nackdelar. Nya mineraler, nya material, större behov av halvledare. Vi kommer säkert till det sen, misstänker jag, och så vidare och så vidare. Så det, vi behöver lära oss en massa nya saker i fordonsbranschen. Jag tror du sa en sak som jag tänkte på just det här med regionala värdekedjor. Jag tror att vi kommer hamna mer in i regionala värdekedjor. När den här stora outsourcingen drevs mot Kina, när kom EVH, var det år 2000 och sådär, så det är klart att då var tillverkningskedjan mycket mer, det manuella innehållet var större och då blev det bra med låglöneländer. Idag, och tittar vi framåt ett par år, så kommer tillverkningskedjorna, så själva produktionsprocessen, är mycket, mycket mer automatiserad. Att ställa den här produktionslinan i Europa eller Sverige kostar inte mer än att ställa den i Kina eller någon annanstans. Så snarare beror det på var det är avsättningsmarknaden, om det är Sydostasien, om det är Europa, då står den här. Då kommer det mer frågan, vad är elkostnad att driva den här fabriken? Så vad har vi bäst elkostnad? Vad har vi bäst stabilitet på försörjningen utav el? Vilket också kommer in på vägar och sånt. Så att det tror jag kommer bli en sån här nyckelfaktor i. Så jag tror vi kommer se, jag tror att Kobi har liksom snabbspolat den här transformationen in i mer regionala. Sen kommer vi ha jättemycket som går i världshaven fortfarande. Men jag tror vi kommer se mer regionala värdekedjor. Kapar också ledtider, vilket inte är helt oväsentligt. Och till detta så tror du att eran på alltså lönekostnaden är över? Jag tror inte det kommer flytta från Kina när kostnaden går upp till Afrika. Jag tror att det kommer, för att jag tror på teknik och teknikutveckling, och tittar man på hur produktionsprocesser har utvecklats över tiden och vart de är på väg, så blir de fullt automatiserade. Och linan kostar lika mycket i ett låglöneland som i ett högkostnadsland. Ingående material som man stoppar i kostar lika mycket. Det som är stora kostnader kommer att vara elförsörjning och sen lite andra skatter och liknande saker då som är. Så det kommer att vara avgörande faktorer, tror jag. Så att jag tror vi kommer att se en ökad grad utav regionalisering, helt övertygad. Sen tror jag så här som 3D-printing kommer också accelerera utvecklingen. Vi pratar om det i 10 år, men det Ja. tar ju tid för tekniker också att mogna och liksom komma över. Men jag tror vi kommer att se en enorm utveckling på 3D-printing. Och så. Sen behövs alla, det kommer fortfarande finnas de här långa flödena och korta flöden. Men jag tror vi ser en ökad grad utav producera där det behövs, när det behövs. Precis. Min gissning. Regionalisering.
till exempel att svenska företag siktar på att lägga produktion i Europa. Du tror på detta? Absolut. Vad tror du? Nej, men jag tror också att vi måste... Vad säger du? Jo, men det är en trend, eller för oss har det, vi har 70% av det vi säljer i Europa har vi produktion av i Europa idag. Så det var ett par år sedan som vi också slutade flytta på grund av lägre arbetskraft. Och precis som du säger, att det är så automatiserat idag, många delar. Sen har vi vissa kategorityper på IKEA då, inom vårt sortiment som är svårare att flytta. Också materialval, som vi tittar på hela naturfibersegmentet till exempel, som kommer väldigt mycket ut från Sydostasien. Det finns ju inte den finns ju inte på samma sätt att tillgå i varken USA eller i Europa. Och sen vissa delar av industrin också är ju så pass integrerade, så du måste ju flytta en hel försörjningskedja med i så fall, och det tar längre tid. Så att vi tittar ju redan nu på då med de störningar vi har just nu, hur vi kan förflytta våra matriser, och vi ser inga jättestora öppningar i det här och nu, utan det är någonting som man behöver i så fall bygga över tiden. Så man kan säga att ni har redan en strategi mot regionalisering? Vi har redan idag ett stort produktionsavtryck där vi säljer, på de marknaderna där vi säljer i vissa delar. Vissa delar inte på samma sätt. Om man tittar på hela Nordamerika så är vår retailverksamhet är väldigt beroende av sjötransporter. Där vi inte har tåglösningar heller. Vi har också börjat skeppa varor från Kina till Europa och även från Vietnam nu till Europa med tåg. Men det har vi inte samma möjligheter till Nordamerika till exempel. Så rent generellt tror du på en ökad regionalisering, till exempel att svenska företag skickar eller startar produktion i Europa? Många har ju det och tittar in på det och utforskar möjligheterna. Men som sagt, jag tror inte att det finns så jättemycket möjlighet här och nu, men på längre sikt att bygga den och balansera sin portfölj av produktionskapacitet, tror jag absolut. Ja. Vad säger du, Sofie, om det blir så, den tendensen att det blir mer regionalisering? Om vi pratar om fartyg som har gått mot större och större och större. Vad är det största fartyg, hur många TUs? Det är 40 000? Nej, det är lite mindre. Lite mindre, än 35. Ja. 30 000 ungefär. Men, ja. Jo, men så har det har ju varit mycket så, men som vi har nämnt innan, liksom hållbarhet, det är ju en väldigt stor fokus på det, och det är såklart det hos oss också. Vi har inte lika ambitiöst mål som vissa andra att det är 2030, utan vi har 2050 som vi har satt, att vi ska vara neutrala, inte positiva utan neutrala då. Men för oss är ju det en väldigt stor utmaning. Det kommer ju mycket utsläpp såklart i den branschen som vi jobbar med, men igår senast släpptes det ju en nyhet att vi kommer bygga 8 nya fartyg som kommer här om 3 år som kommer gå på grön metanol och då vara helt koldioxidneutrala. Mm. Så att jag tror inte att det kommer vara större och större, utan jag tror mycket, för att lite gå tillbaka till vad du sa, det här med utifrån in-approachen, att tidigare har det varit mycket så att man utvecklar olika produkter och det är det man sen säljer till sina kunder, och att där är det ju en förändring i det, att man måste istället lyssna på sina kunder. Om kunderna har ett behov att jag ska ta hem saker helst med järnväg från någonstans i Europa, ja, då är det ju det som vi får förmedla en bra lösning på. Och inte att det ska vara fartyg från Kina till Europa, för det är där vi liksom är störst. Så att jag tror väldigt mycket på det, att det gäller att lyssna på vad det finns för behov och vad det är för problematik som kunderna har och vad de vill uppnå, och sen hjälpa dem att hitta en lösning. Mm. Och de här fartygen som kommer, de nya, hur många TUs är de? Vilken storlek är det på de? De kommer att ha 16 000 TUs, ja. Så de är ju inte så stora som de allra största fartygen. Så de skulle ju till exempel kunna lämpa sig mer för regionala marknader? Ja, 16 000 TUs är fortfarande väldigt stora. Ja, ja, ja. Och på plats. Så, alltså våra intra-europeiska fartyg är ofta lite mindre än det. Men igen, sen beror det ju på vad finns efterfrågan. Kommer det bli mera direkt anlöp? Är det en efterfrågan från kunder nu? Kunder är det absolut en efterfrågan från. Och vi har ju direktanlöp här i Göteborg, så att det får du fråga våra konkurrenter. Ja. jag kan fylla i det från det som våra kunder vill ju gärna ha direkt faktiskt. Och så. Men allt som går och plockar upp gods på 5 olika hamnar med dem som congestions var nu, kötider helt enkelt. Så det riskar ledtiden. Och
någonstans så pratar vi om ledtid. Alltså jag är en stor supply chain-person från början. Det här med tillförlitlighet är superviktigt. Själva ledtiden i sig är mindre viktig, men just tillförlitlighet är den tiden man ska ha. Den är A och O för att kunna planera sin värdekedja. Så att det här med leveransprecision är superviktigt. Så därför är klart att allt som riskerar att man har ett stort fartyg på 24 000 TEU som går att hämta grejer på fem ställen, det riskar leveransprecisionen. Så därför vill man gärna ha en som går från Shanghai direkt till Göteborg. En bil innehåller ju 5-6 000 artiklar och saknas en så blir det ingen bil. Så det är rätt viktigt faktiskt att, att det stämmer. Ja, hörni, jag skulle vilja fråga, om vi tittar framåt då, utifrån era positioner där ni befinner er. Tror ni att det som har hänt sista året med det vi har pratat om här nu, kommer detta påverka era framtida strategier? Är det någonting ni har så att säga ändrat, eller du har pratat om regionalisering som en katalysator för era kunder. Hur, men utifrån era respektive företag eller positioner, på vilket sätt kommer ni göra saker annorlunda framöver? Och speciellt om ni vill kommentera kopplat till hållbarhet. Mm. Vem vill du? Ska börja? Vem vill börja? Vi börjar nere i Basel. Men det är klart att det som har hänt de senaste 1,5 åren har påverkat oss och kommer påverka planerna framåt också. Och om vi tittar speciellt på miljösidan så vi har ett behov av att accelerera våra miljölösningar och vår hållbarhetsagenda också. Vi har en ganska ambitiös hållbarhetsagenda, men vi behöver accelerera våra actions tillsammans med våra partners i det. Vi har ju hittat ett sätt att jobba. Vi har ju möjligheten att styra både sälj och supply på IKEA. Vi sitter ju på hela värdekedjan, vilket har varit en fördel för oss också. För vi kan ju säljstyra på ett annat sätt när vi inte har, när vi inte kanske har tillgång till vissa av produkterna. Så att sättet som vi jobbar på i hela värdekedjan har förändrats och kommer att vara mycket, mycket starkare framöver också. Vi jobbat på att decentralisera många beslut ut till marknaden direkt där man kan fatta beslut på det som händer. Vi är jättepåverkade av det som händer i Kina just nu vad gäller hamnarna och nedsatta kapaciteten också. Och som sagt, vad vi ser att framöver så kommer vi fortsätta ha saker som inte vi riktigt kan planera för. Det spelar ingen roll hur mycket business contingency plans vi har i de olika enheterna. I slutändan så kommer vi behöva navigera och managera på ett helt annat sätt än vad vi har gjort tidigare. Och vara mycket mer flexibla också i våra planer framöver. Så det kommer ha lång påverkan för oss. Mm. Så mer flexibilitet i organisationen helt enkelt? Kanske. Ja. Varsågod, Johan. För vår del, så att jag tror det som påverkas mässigt framöver, vi riktar vår strategi mot, är att jobba ännu närmare våra kunder och våra leverantörer. Så att den här samverkan som vi har, och också att jag tror väldigt mycket på att driva innovation. Jag tror att morgondagen är inte som gårdagen var, eller det som tog en till liksom den position vi är idag nödvändigtvis inte samma sak som tar oss härnäst. Så den här att skapa liksom en nyfikenhet i organisationen konstant, och då pratar jag inte om innovation och uppfinna ett nytt hjul, utan mer driva insikt, det vill säga kundinsikt, och hjälpa kunderna att se saker som de inte redan ser. Det är inte alltid man vet sitt eget bästa. Det satt en gång på Ericsson och vi var Sveriges största köpare av flygfrakt. Vi köpte jättemycket flygfrakt. Och vi frågade inte efter annat, men vi hade kunnat fråga efter andra produkter, men vi blev inte utmanade på det. Och sen började vi ändra på det. Så att ibland vet jag tror att hjälpa kunden att fatta smartare och bättre beslut med hjälp av den insikt vi har om kundernas värdekedja och den insikt vi har om transportkedjan, det tycker jag är våran, det är superviktigt. Så det vill jag driva ännu närmare, och det bygger på det som en samverkan med kunden, på samverkan. Mm. Och jag tror att morgondagen kommer att handla mycket mer om samverkan. Det är lite som organisation, lite utbrett, men vi kommer från en hierarkiskt sätt att driva bolag, och det funkade ganska bra i statiska världar. Idag är världen, och imorgon kommer den vara ännu mer dynamisk och mångfacetterad. Då funkar nätverkande strukturer mycket bättre. Mm. Det är samma sak med hur man bedriver inköp och sånt. Tidigare så kunde man vara mer liksom så här konfrontatorisk i sitt inköp, pressa när det var mer statiskt. I mer dynamiska världar så måste man vara mer samverkande. Mm. Precis. Så dit vill jag driva. Ja. Och det är lite de här frågorna vi också tar upp i transportinköpspanelen som Carolina nämnde i början här. Att det är spännande att se hur olika transportköpare arbetar olika med detta, men just med samverkan. Ja? Ja, kort då är att covid har verkligen snabbspolat, som vi var inne på tidigare, ett par, tre år framåt i tiden med digitalisering och sånt. Så det
Det har påverkat ganska mycket och vi har större fokus på hållbarhet naturligtvis. Men vi ser också mycket nya samarbeten som vi inte såg för 4-5 år sedan. Exempelvis Volvo AB och Daimler samarbetar med vätgaslösningar och det var inte tänkbart för 5 år sedan. Traton, alltså Scanias ägare och Volvo AB tittar på en gemensam infrastruktur för laddning av långhåll lastbilar i Europa och så vidare. Så jag tror väldigt mycket att vi måste öka samarbetet i alla led egentligen och förstå varandra bättre och jobba gemensamt mer istället för mot varandra. Det tror jag är jätteviktigt. Det här är spännande. Det är strukturomvandlingar, ja, det är horisontella och vertikala samarbeten. Ja. Det är nya aktörer. Spännande. Ja. Tror du att vi pratar teknik och fordonsindustri, kommer det bli ännu mer sammankopplat? Ja, oja, det blir det definitivt. Mm. Det är absolut. Kan teknikaktörer bli fordonsaktörer och tvärtom? Mm. Ja, ja, allt är möjligt. Allt är möjligt. Precis, definiera fordon. Ja, exakt. Ja, men det är verkligen helt öppet fält. Ja. Inga idéer är dåliga längre och det skapar en oändligt stor mängd möjligheter om man är kreativ och duktig. Man ser ju var börsvärdena ligger i framtiden. Mm. Det är ju inte mest fabriker som har högst värde på börsen längre, om man säger så. Så det, ja, det är och väldigt spännande. Tjänster inom internationell handel är en otroligt växande stor del absolut. Av kakan. Jag får säga, bara den här timmen jag tittar på detta så har jag lärt mig otroligt mycket. Så kompetens och kunskap är fantastiskt viktigt. Mm. Sofie? Jag skulle säga att hållbarhetsfokuset har inte för oss ändrat speciellt mycket, utan det fanns där redan innan och vi fortsätter med den agendan vi hade. Men för oss handlar det ju mycket, man kan inte vara förberedd för allting, men man måste försöka förbereda sig så mycket som möjligt för att ja, jag är helt säker på att vi kommer se mer störningar framöver inom transportkedjan på olika sätt. Och sen är det som jag nämnde innan, det är A och O då att ha en nära relation med sina kunder och hela tiden förse dem med information som händer samtidigt då som vi försöker hjälpa dem att hitta lösningar på de behoven som de har. Samtidigt hållbarhet är ju en väldigt stor utmaning för din bransch med tanke på hur man använder fartygen 20-25 år. Det som händer idag, det får leva kvar väldigt länge. Så är det absolut, men vi erbjuder den idag, gröna alternativ, så det kan alla kunder bli erbjudna också. Ja, okay. Så att det finns transportera på sjön, det finns inget miljövänligt om man jämför med nuvarande. Så att det ska man bara klara med. Det är det mest transporteffektivt. Absolut. Bra! Då sa, tack så mycket. Så jättehärligt att få ha denna diskussion. Jag tror vi alla lärde oss någonting, precis som du sa, flera saker. Och nu så är det faktiskt dags för slut på denna delen. Och vi kommer ta en rast till klockan 10:30. Välkomna tillbaka då till vår andra del av träff.